Jönsson på kraft istället. Inte så dumt. Returen rejält våning. Och Lasse Nilsson kan slå bollen i öppet mål. 1-0 till Elfsborg. Och ett bortamål som kan bli hur viktigt som helst för svensklaget. Jon Jönsson på kraft, hårt är det. Ser ut som han upptäcker bollen ganska sent där. Fredrik Rönnholm som tidigare i matchen visat prov på fina reflexer. Här är han långsammare och det här är sämre att han inte får bollen utåt sidan utan rakt fram till Nilsson som kan ta hur god tid som helst på sig att slå upp bollen i nättaket. Och Nilsson fortsätter att producera i Europaspelet för Elfsborg. Ishizaki och Svensson ger ett läge här. Och så kommer det längs högerkanten också. Han går en löpning i mitten istället. Och får bollen tecknar domaren. Hon har redan vunnit den tillbaka. Spelman bort till stolpen. Nu kommer det flera Horsen-spelare. Nu kan det vara nervöst hos Elfsborg. Och spelar en kull och straff! Straffspark! För Horsen! Och läget är onödigt. Mobeck långt nere vid kanten av straffområdet, hörnet av straffområdet. Längst ner där nere för Mobeck. Och här kan han ju bara täcka ut istället för att glidtackla på det här sättet och fälla sin motståndare som ju faller lätt. Men med vänsterbenet, när det kommer svepande, så kommer också straffsparken på tilläggstiden. Och även om straffen inte känns totalt given så är det onödigt av Mobeck. Det är Ken Fagerberg som ska slå den. Emot Ellegård och emot! Fagerberg i mål på straff. Utjämnad 1-1. Det förändrar ju saken så till returen att Elfsborg ju fortsatte vidare på 0-0 som jag precis nämnde. Men att 1-0 då självfallet för Horsens skulle ju ta dem vidare. Vilket ju annars hade gett förlängning så...